Tävlingen har just börjat och Joel har redan börjat stjäla saker. Flodchocker! Flodchocker! Hur känns det? Det är ändå final idag. Så låt verkligen kreativiteten flöda nu. Nej, men du ser lite ut som att du inte använder något av det här. Kan man vänta, stopp! Jag skulle vilja ta det här vidare. Hej och välkomna till Mästarna, programmet där vi tillsammans med Marabou utser YouTube-Sveriges bästa chokladkreatör. Till min hjälp har jag mina jurykollegor Linda och Isabel. Det är idag som vi kommer utse YouTube-Sveriges bästa chokladkreatör. Då tycker jag vi tar in deltagarna och så börjar vi baka. Jag har sett ett ganska tydligt mönster på Joel genom hela den här tävlingen. Om jag har ett problem så skriker jag bara. Och så förhoppningsvis löser någon det åt mig. Välkomna in! Tack så mycket! Hur känns det? Det är ändå final idag. Ja, men det känns bra. Det är kul faktiskt. Det är roligt det här. Det är roligt. Hur känns det att Jonas kommer stå här bredvid och kolla? Ja, men jag och Jonas har ju lite ansträngt mellan oss just nu. Men det är kul att jag ska få visa honom att jag är ju den värdiga vinnaren här. Ödmjukt. Ja. Ja, nej, det är det inte. Jag ser Ante, du har en liten lyckoduk här. Ja. Det är Saras mammas grytlapp. Vi vet sedan tidigare att Saras mammas saker brukar fungera. Ja. Okej, Linda, vad är det de ska göra? Idag ska ni baka ett helt valfritt bakverk. Ni får alltså välja precis vad ni vill. Och ni har en timme på er, så låt verkligen kreativiteten flöda nu. Och ni får själva välja vilka ingredienser som ska ingå. Och ni får välja fritt bland alla chokladsorter här. Ja, alltså jag är ju lite rädd för Antonia eftersom hon kan ju knäcka mig rent psykiskt. Och så är hon ju också superbra på att baka, verkar det som. Jag ska vinna finalen genom att psyka Joel. Då är det dags att utse YouTube-Sveriges bästa chokladkreatör. Dags att sätta igång och baka och att äta. Okej, är ni redo att starta finalen av Mästarna? Ja! Då kör vi. Ni har en timme. 3, 2, 1, kör! Okej. Oj, shit, redan första tabben. Det är kul. Ja, vi ser ju här. Ja. Vad har du tänkt göra? Ja, men sluta viska, jag kommer ändå inte ändra min nu. Nej, jag tänkte göra några... Är det någonting du har gjort förut eller? Ja, det är lite om en paradrätt kan man väl säga. Okay. Jag är ju en riktig fikafantast. Och du Antonia? Ja. Vad är det du tänker göra? Nu tänker jag också vara hemlig. Nej, men okej, jag ska göra cupcakes! Jaha, okej, det ska inte jag. Jag ska göra kakor, jag ska göra chocolate chip cookies. Jag har sett ett ganska tydligt mönster på Joel genom hela den här tävlingen. Så det känns som att jag ändå har lite koll på vad som stressar honom och vad som psykar honom. Så jag tror att jag har bra koll på Joel. Känns lite skakig på handen redan, Joel? Hur går det? Nej, men jag var inte det. Men nu blev jag redan plötsligt. Så att jag känner att vi kör en fair match. Kanske inte så mycket psyk som det brukar vara. Jag känner så här. Jag är här bara för att ha kul. Så det har jag upptäckt nu. Sara fuckar KitchenAiden. Kan du hjälpa mig? För jag har ingen aning hur det funkar. Jag ska bara haka fast den. Det är ju fusk! Det är ju fusk, hon hjälper! Du skulle inte ha skaffat dig så många fiender kanske. Men går det fast hon hjälper ju till! Hallå! Reagera någon! Men hur fan funkar den då? Sa jag att jag var klar eller? Nej, men du använder inte så att jag tänkte... Nej, men du ser lite ut som att du inte använder något av det här. Kan man vänta, stopp! Joel? Ja? Vet du vad ett ganska oskönt rykte om sig är? Nej, vadå? Att vara en tjuv. Det är väl inte så här jätteoskönt rykte, det är väl mer så här jävlar, han tar för sig. Vilken schysst och skön kille. Här förresten, du kan få tillbaka, jag lånade ju bara. Jag tog lite grann av det. Tävlingen har just börjat och Joel har redan börjat stjäla saker. Är jag chockad? Nej. Det finns inga regler i bakning. Det är bara att köra på. Kör på, rakt fram. Ja, tidigare här så såg vi hur Joel var snodde smör av Antonia. Ja. Det är liknande händelse som hände dig, eller hur? Jo, men precis. Alltså, nu visar han ju verkligen vem man är. Ja, nej, men alltså, jag hoppas att de bara kan glömma och gå vidare. Jag hoppas att du bara kan glömma och gå vidare, liksom.
Eftersom det är en dag imorgon också liksom. Det är inte bara mot mig han har den här stilen, utan det är även så han är som person liksom. Så att det, jag tycker det är... Tror du det här påverkar någonting av att du åkte ut från tävlingen? Just... Ja, alltså... Hans tjuviga sätt. Hans tjuviga sätt, det är... Jag skulle vilja ta det här vidare liksom. Det är inte... Det är ett brott enligt mig i tävlingen. Känner jag att du stör lite här, Kalle? Nej! Ja, det där ser man att det är här. Han är speciellt Joel, duktig på. Byt slev. Nej, säg inget. Låt han köra med den sleven. Ja, men jag måste ju hjälpa Joel lite. Han behöver hjälp nu alltså. Han förtjänar. Så kan det gå. Du ser ju rätt grisigt ut där faktiskt, måste jag säga. Ska du ha en jappbite på någon av dem här? Nej. Ja. Det är smält choklad. Då åker ner i valvet istället. Nu har du börjat hacka upp chokladen, Antonia. Ja. Och du har ju tagit de flesta smaker i utbudet. Hur tänker du där? Jag tycker att det kan vara trevligt att ha lite olika att välja mellan. Okej. Så jag tänker att jag skär upp lite olika och så ser vi hur mycket kakor det blir och så kör jag ändå lite olika smaker. Jag har ju valt att köra 4 olika smaker på mina kakor. Lite för att... Ja, men det är spexigt. Det känns att vi har sjukt mycket choklad att välja mellan. Varför inte? Det känns tråkigt att bara vara safe och köra en. Och kanske också för att alla i juryn ska hitta någon smak som de tycker är god. Nu är de inne! Yes! Nu är dags för frosting. Häng med. Antonia, har du lagt in Nina i ugnen eller? Nej. Flo-chocker! Flo-chocker! Jag behöver flo-chocker. Flo-chocker. Flo-chocker! Ska inte dra Philadelphia? Flo-chocker! Om jag har ett problem så skriker jag bara. Och så förhoppningsvis löser någon det åt mig. Flo-chocker! Men... Jag tycker han är en fara för medtävlande. Så att jag är oroad över deras säkerhet egentligen. Hur känner du av att han är så pass stressad att han springer över hela köket? Oj. Det är ingen som hjälpte mig den här gången så jag fick lösa det själv. Vad är tiden, domaren? Nu har halva tiden gått. Nu är det bara 30 minuter kvar. Nej, kom igen! Har du i den obligatoriska ingrediensen i muffinsarna? Va? Har du i den obligatoriska ingrediensen? Vad fan snackar du då? Nej, det var vad då för någonting? Nej, oj! Joel. Jag bara skämtar. Hon bara skämtar. Prank på Joel. Nej, det är inget kul. Tjut, sluta garva! Jag kan inte... Är den för stor? Nej, men hallå! Det är fel ugn, eller? Det är fel plåt! Akta kanterna nu så inte lägger sig på. Ja, nu börjar det bli stressigt där. Nu måste kakorna in. Varför stressar du mig? Nej, jag är bara här för att underhålla. Oj, det känns lite kladdigt det där. Ja. Har den bra konsistens så att det går att spritsa den, så man ser mönstret? Vi gör så här. Men jävla. Oj. Ändrar du nu? Ja, nu är det kort tid kvar. Se om Joel verkligen hinner där. Vad är din plan nu, Joel? Det mer flogsocker. Du... Okej. Okay. Då är det alltså 5 minuter kvar bara. Jag är så inåt helvete stressad så att jag vet knappt vart fan jag ska ta vägen. Nu är det bara 1 minut kvar. Tyvärr så känner jag att det börjar smälta lite här. Fan också. 9, 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1, 0. Sista nedräkningen någonsin. Jag känner att jag ändå har haft god tid på mig. Jag har inte stressat allt för mycket och jag är väldigt nöjd med mitt slutresultat. Jag kanske känner att jag kanske var lite safe. Men det blev ändå snyggt och jag är nöjd med min presentation. Antonias kakor ser ut som en riktigt sommardröm, så att jag tror att just det visuella kommer jag få problem med där. Hon har lyckats med det. Nu måste ni tyvärr lämna era stationer, för nu ska jag och juryn provsmaka era skapelser. Då är det dags för oss att smaka av finalisternas bakverk. Och här står vi framför Antonias kakor. Hon är otroligt duktig på att dekorera, måste jag säga. Det är jättefint upplagt och... Fräsch med jordgubbarna, choklad, blåbär, hallon. Ser väldigt trevligt ut och så har hon serverat mjölk till mig. Det är så här klassiskt gott med kakor och ett glas kall mjölk. Och i finns det alltså daim, det finns mintkrokant, det finns apelsinkrokant och så en kaka med ljus, mörk och mjölkchoklad. Så att hon har verkligen satsat hjärnet i finalen, ser man.
Det är som en sensation här. Just när mjölken sköljer in som ett heligt vatten faktiskt. Själva kakdegen smakar verkligen choklad. Det är bra chokladsmak på den. Väldigt gott och kul att hon har testat olika. Det var ett plus i kanten. Ja, då tycker jag vi går vidare till Joels cupcakes här borta. Ser väldigt fräscha ut. Han har verkligen dekorerat fint. Han har en ljusgrön frosting, limegrönt strössel och så lite lime på. Ser väldigt fräscht och snyggt ut. Mm. Och när han hällde i karamellfärgen i frostingen så stod jag nästan och bet på nagelbanden för jag kände att det kan bli giftfärgat. Men han gjorde det sparsamt. Det ser riktigt aptitligt ut. Han är en fin kräm. Jag tycker vi hugger in på Joels cupcakes. Ja, det gör vi. Mm. Vad gott. Väldigt saftig, god kaka, muffins. Mm. Det var jättebra konsistens på själva muffinsen. Och sen frostingen kunde ha varit kanske lite fastare och fluffigare. Mm. Men det som är spännande som Joel har gjort är att han har blandat i smält choklad i sin smet redan från start. Redan där kände man ju också att det var kanske varningens flagga som var hissad. Men han har ju lyckats väldigt bra med det här. Det är väldigt saftiga. Ja, det verkar som att det är väldigt, väldigt jämnt här i finalen. Men har ni, lutar ni åt något håll? Har ni någon favorit än så länge? Ja, jag tror vi måste ha lite överläggande här och bestämma oss. Mm. Då tar vi oss en funderare och sen kallar vi in deltagarna för att avgöra vem som blir YouTube-Sveriges bästa chokladkreatör. Välkomna tillbaka. Tack så mycket. Hur känns det, Antonija? Jag kände det när jag kom in igen. Jag började fan bli nervös alltså. Mm. Nu är det nervös. Nu börjar jag bli påtaglig. Det är bara jag och Joel kvar och jag vill ju mer än någonting annat slå Joel. Jag tror att det faktiskt är så att mina är ganska smaskiga. Men de ser inte så roliga ut. Medan Antonias kanske inte är lika goda, men ser sjukt bra ut liksom. Ja, det har varit väldigt, väldigt jämnt. Vi har fått diskutera fram och tillbaka om vem som ska vinna det faktiskt. Okay. Men vi har ju kommit fram till en vinnare. All right. Linda, hur motiverar vi det? Jag är faktiskt väldigt imponerad av konsistensen på det vinnande bakverket. I vanliga fall är jag inte jättefan av denna typ av bakverk, men det här var otroligt gott. Jonas och Sara, vad tror ni om utkomsten? Ja, alltså jag hoppas ju på Antonija. Jag måste hitta ströbröd. Joel, har du ströbröd? Nej! Nej! Han har ingen ströbröd. Det har jag inte. Jag fick fucking göra ströbröd. Fick du göra ströbröd? Ja! Men du har varit och nallat mitt. Alltså du använder inte. Du var ju och löste en annan situation. Du var någon incident där. Jag kanske brusade upp lite. Ja, det gjorde du. Men det var mitt i stressmomentet. Det var ditt fel, verkligen. Mitt fel. Men... jag känner ändå att man inte kan underskatta Joel. Det måste jag ge han. Jag själv, jag vet inte om jag hade kunnat välja en vinnare av de två som står här nu. Joel, han förvånar mig. Han lever upp till de få förväntningar man har av honom och väldigt mycket mer. Så att... ja, vinnaren av Mästarna och den som blir YouTube-Sveriges bästa chokladkreatör är... Kom igen! Nu vill jag ju bara att det ska vara över. Jag vill ju bara säga Antonija så vi kan bli... ja, men så att det blir klart då. Jag vill bara vinna nu. Joel! Yes! Ja, vad ska man säga? Jag visste det från första början. Så först jag satte min fot här, bara, jag kommer att vinna. Jag har bevisat mig. Joel har alltså vunnit. Och jag känner mig tom. Väldigt tom. Tack! Grattis! Tack så mycket! Tack! Ja, Joel vann. Grattis Joel! Tack så jättemycket! Tack för att ni var här och vittnade om det här. Härligt, härligt. Ska vi hugga in? Vi hugger in. Ja. Och det här var ju faktiskt allt av Mästarna. Och YouTube-Sveriges bästa chokladkreatör är Joel. Yes! Joel. Tack så mycket, tack. Det har varit jätteroligt faktiskt. Verkligen. Ha det så bra, hej då! Hej då!